Det är dags för en ny video, gott folk. När de ser oss nu för tiden, de bara wow. Lilla grabben, han har vuxit till en pro. Yes, gott folk. Idag så kommer vi spela en Adidas turnering. Det kommer vara jag och grabbarna. Men säg hej till min pappa. Hola Hermes. Mm. Como estamos? Bra, bra. Det är bra, bra. Mm. Säg, du är så bea. Ja. Ja, men diga pues, du är så bea. Jag kör bea. Du är så bea. Jag kör bea. Din farsa tacklar det. Okej, men nu ska jag i alla fall duscha, göra mig fräsch, göra mig i ordning. Så drar vi. Nu är vi på väg mot Tele 2 Arena med mina två boys, Sidi och Najib. Alltså som jag har hört idag, alltså folk har tagit med sig spelare. Leslie Finesse, alltså vänta bara, aj aj aj. Och sen en big shoutout till min broder Daniel Toba som är bakom kameran. Sure. Shoutout till dig, ja. Men låt oss tagga till arenan då. Det är jag som folk... har hand om dina kläder för idag. Nej, så att... det är bror, du, jag vet inte ens vet hur tröjan sitter. Bror, kartan, bror. Jag trodde det var byxa, därför jag tog XL. Jag trodde också det var byxa, jag bara medium. Så. Coach, jag brukar XXL. Ja, så de blir så långa, skön. Yes, då, vi har fått våra grejer nu. Men skorna fattas, får se när de kommer. Och sen grabbarna, jag vet inte vart de är, men... alltid så där. Man ser en tid, då kommer en annan tid. Grabba, coach, det är problem. Jag har problem hela tiden. Sidan och en. Bror, ska jag ha på mig det här? Vad står det? Moti. Moti. Det här är knas. Vad byter det? Det här är knas. Hey Ray, vart är du? De vet med hot pants, man. Jag ska gå och byta. Alltså. Bror, det är det största ni har. Ja, men vart är du exakt? Vad händer Leslie, allt bra eller? Hej! Är det bra? Hur mår du? Är det bra med dig eller? Tack så mycket, brorsan. Firma Leslie här, han har ett lag med sig från Malmö. Jag hör, ni har division 1 grabbar. Ja, vad ska man göra då? Säg. Vad sa han? Jag vet inte vad han gör. Lallis, bror. Oj, förlåt. Oj, bizar walla, sorry. Bo. Shit. Det här kommer bli match alltså. Det här är krig alltså. Du vet att det är vänskapsmatcher, men det är krig ändå. Jag är vinnarskalle, jag vill vinna alltså. Det är 19. Du är big sell. Jag ska överstiga sönder folk. Ja, bro, tolly. Hey, my guy. Bye. Är det bra eller? Det är bra, tack själv. Vad händer, är det bra? Jag har hört ni har med division 1-spelare och grejer. Bro, jag har ni har, bro, jag har alla har. Nej. Vi har bara musik och producenter. Så vem har ni med? Heiner, om ni ska byta av. Det är vi har terat till nu. Och jag klickar ner. Vad är det för storlek på mig? L, bra. Ja, jag också L. El? Bra, jag fixar el. Bro, jag hade problem, min gött. Jag ska sticka ut ur allt, bro. Bro, hade jag haft en bra, min gött. Känns bra, va? Känns bra, det här. CDM! Det är bra. Vi börjar första matchen, ja. Har vi första? Vi är 14-5. Han sa att han är första matchen. Jag lallade. Vi har första matchen, alltså. Ey, grabbar, vi har första matchen, alltså. Grabbar. Jag tänkte, vi kan ju stressa oss där. Vad du är tid själv. Lägg dig så att se den här. Ser du, el capitano, amigo. Sabes? Yeah, man. Du vill filma eller? Bro, de älskar det, det är ett skär. Bro, allt det här ska filmas bra. Ah, du vet du va? Ah, bro, hej, bra. Filma Rickson här. Nej. Broder, värsta lirare alltså. Hans Insta och Snap kommer stå här. Ja, han ser det bästa. Grabbar! Lag uppställning, okej? Medium. Jalla, låt oss göra det här. Shit, ja.
Hur många ska? Vi firar på plan med en målvakt, okej? Grabbar, lyssna, hej! Kom igen! Grabbar, lyssna! Vi firar på plan, en målvakt, så betyder det fem mannas spel, förstår du vad jag menar? Mm. Är du med, eller? Ja, ja. Fira på plan, okej? Vi har målvakten här. Vem är målvakten? Husse. Husse. Är du med? Bra. Sen har vi Najib här också. Ja, ah, där är på plats. Yes. Okej, hur ska vi spela? Eftersom alla spelare springer ner här. Du ser de här röda är alla spelarna, förstår du? Som de löper. Shit, jag måste ta bort den här. Chilla. Hej! Inga garva, hej, hej! Ajde, vi är klara. Let's go. Är ni med? Jalla! Shit! Men vänta, vilka startar, bro? Va? Vilka startar? Bro, de som vill starta, de startar. What? Jag förstår dig. De som kan löpa startar. Ring, grabbar. Tillsammans är vi starka. Jogo bonito. Você já sabe. Esse dia. Vamos fazer uma coisa grande, ok? Você já sabe. Ok. Let's get it. På tre. Moti FC på tre, okej? 1, 2, 3! Moti FC! Tjena, mannen! Då kör vi, killar! De vet inte, Moti FC. Bacchadouris, om vi inte vinner det här, då vet inte. You know? Vem har bättre spelare? Nobody, nobody. It's time to play some football. Du vet, jag är i Colombia, jag spelar hela tiden. Du vet. Jag har fotboll hela tiden. Passa bollen, min bra, jag vill dribbla. Ah, nu kommer vi se. Okej, grabbar. Har alla på sig benskyddan, eller? Storlek, men får se alltså. Alltså, jättestela alltså. Det går så här, man är, går som en robot alltså. Händer då, är det bra? Det fanns en super, vad kan jag? Här, vi har Victor, min fucking bodyguard, ja. Säg till dem, mannen. Ni som vill tjafsa med han, akta er. Det är bara dumheter på gång då. Vad händer det? Super, vad kan man chilla, mamma, vad händer det? Är det bra? Vilken kanal den? Youtube-kanal. Youtube? Kepa senel, och jag inte säger till honom. Vad händer nu hela tiden? Fan, jag orkar inte. Jag orkar inte, vi måste alltid städa hela tiden. Kalla in. Ciao, super, hej då. Nu, ja, vi har fått skorna och allting. Eller outfiten, värsta skorna, fett sköna. Så nu är vi här bland alla spelarna på fotbollsplanen. Så vi ska värma upp, för jag tror folk är lite stela. Så, nej, det är värsta stämningen, det är fett skönt. Daniel Tobba filmar, han är fett glad, jag är glad, alla är glada. Det är nice bara, det är fredag. Chilla bara, min YouTube-kanal. Abba, hey, jag är på YouTube. Ja, bro. Walla, jag är chockad alltså. Fucking stress alltså. Det här är min broder Njol, ja. Det här är min fucking broder Diego alltså. Vad händer? Vänta, vad ska du göra idag? Idag, jag ska vara här och titta på er, ja. Ska du bara titta, eller? Ja, egentligen ska jag spela, men du vet, knäna. Vänsterbacken, jag hade kompa människor. Jag ser till dig, folk börjar bli gamla här alltså. Hur kör du? Ska visa lite tricks, eller? Visa lite tricks, visa lite tricks. Back in the days. Då vi gjorde sånt här alltså. Klassiker. Glody, han gör sig redo innan matchen. Kom
Ja! Jag får aldrig bollen. Jag passar aldrig bollen till dig. Ja. Det ska jag göra med folk idag. De miller upp mig. Bro, hur gick er match? Ja? Vi vann den. Vi vann den, mycket? 2-0. Eller? Jag stack och spydde, jag såg inte. Är du spydde? Ja, smakade. Träningen, träningen. Det är inte där, va? Hej, grabbar, kom igen nu, grabbar! Vilka startar? Jag är bänk, Meglott. Ja, men det är det, men vi måste ha. Det är två positioner, det är antingen defensiv eller offensiv. Ska vi köra diamanten så, eller 2-2? Bro, inga diamanter som är bra. 5-2-2. Är det 5? 2-3. 2-3-2, en ute. 5 och en mål. Borde 4 ute. 5 och en mål. Nej, 5. 2-3-1. Det blir 6 ju. Målvakten, det är smålvakten, det är 6. Nej, det blir 7 med målvakten. 2+3, det är 5+1, det är 6. 2-2-1. Ja, exakt. 2-2-1, okej? Jirel, du högst uppe. Men bror, de har också 5 på plan och sen målvakten. Ja, det blir 2-2-1. 2-2-1. 2-2-1. 2-2-1. 2-2-1. Bak, bror, nej, bror, han masserade mig. Så gud, idag ni ska få se löpningar. Vi är rutinerade. Vi behöver inte träna. Andra matchen nu. Första det blev 4-0 tror jag. 3-0. Nu vi möter Trans 94. Får se hur det går. De har farligt lag. De har fricke kom fram. Och några andra bra spelare. Låt mig pull up on your bumper, baby. Girl, you know I want you, baby. Du är original, det här är remix. Och jag dör igen så du kan bli min. Jag dör för dig. Jag lever tills jag dör för dig. För sätt det som du rör på dig får mig att känna hur vi är. Bara du är min annan, baby. Jag dör för dig. Jag lever tills jag dör för dig. Finns ingen tråd.
Jag vill älska dig långsamt. Make love, vi gör det i slow-mo. Våra vänner de frågar, yeah. Om det här är på skoj för vi ligger då. Du har något jag är beroende av, baby. Det är Malmö nästa. Säg till dig, Malmö, Stockholm. Tjafsigt. Samma derby, Hammarby, Djurgården. AIK och Brommapojkarna. Men ja, bra spelat grabbarna. Men tyvärr, Monty FC vinner igen, ja. Nästa match. Jag filmar den här killen, han är sjuk. Let's go, let's go! Bara stora namn. Ale, ale. Live out here. Shout out till vet för Diego mamma, jag gör det bra. Men lyssna, jag har en sak att fråga dig. Fråga. Du har varit lite low key i Instagram och sånt där. Mm. Är det någon fet projekt som kommer eller? Det kommer faktiskt. Bara för det du har berättat för dig. Okay. Det kommer EP. Exakta datum jag vet inte, men det kommer riktigt snart. Så helt nya låtar alltså? Helt nya, det kommer vara en gammal som folk känner igen, ni vet själv. For the ladies, för min prinsessa Amira. Jag kommer ta med den, men det är den enda låten faktiskt. Så folk kommer känna igen, så det är det. Tung, vet själv. Hey, lyssna, ta följaren på Instagram, Snapchat. Du är sjukt bara, ta följaren! Hey, vi provar en sak. Det är mamma du, om de frågar mamma du, du! Det är mamma du, vi är goda. Ah, boy, ja. Match nummer tre, ja. Det är Malmö. Yes, vi vann första semifinalen. Nu ska vi se vilka som går vidare från den här semifinalen. Mellan Leslie Tay och Trans 94 och de här. Och gud, och nu de är trötta. Och nu vinter, kolla hur de spelar. De spelar tjock aggressiv. Vinter stannar. Okay. Så vi spelar bollen, vi spelar bollen, vi spelar bollen. What? Lycka till, grabbar! Hey, Jay, seriöst. Sen på gitt 10 minuter, grabbar. Walla, du orkar spela. Mammas död. Sista 10 minuterna där. De går in med för jag säger, ja. Bro, vad ska jag göra? Mammas mat, jag har gjort det med en seg. Cardi B-lår, de kallar mig. Kolla. Kolla. Bror, jag kan torka med de här. Kalla mig för nasty för att flowen den är flowen den är gross. Nu vi äter bara jag och mina woes. Bara jag och mina woes.
is Tennessee. Yeah. Som jag heller över enemies. Sen med fyra bara jag och G's. Yeah. Hailey på min sida sen vi var petit. Förvandlar mannen till min manager. Gav ett jobb till min grabb. Nu så är vi på en adventure. Varje chans det finns något värd. Tacka Gud varje dag att vi nu är. När de ser oss nu för tiden de bara wow. Lilla grabben han har vuxit till en bro. Inga pauser vi är alltid on the road. Kalla mig för nasty för att flowen den är. Flowen den är gross. Nu vi äter bara jag och mina woes. Bara jag och mina woes. Mina woes. Simari para bro det är LAX. Har varit broke, aldrig igen. För mycket lights kan inte se mig själv. Jag är på toppen, going down. Fråga i det. Vi ser mig slagga, de vi ser mig svag. Hey. Vi ser mig falla, ser mig tuppa. Hey. Jag följde drömmen, fuck vad alla sa. En supernova, det står skrivet i mitt DNA. När de ser oss nu för tiden, de bara wow. Lilla grabben han har vuxit till en bro. Inga pauser vi är. Alltså, jag har aldrig vunnit ett pris förut. Kass, jag vinner hela tiden bra. Nej, men tack för den här målvakten. Shit, vilken målvakt alltså, han räddar allt. Man måste göra sitt jobb. Ja, eller hur? Mitt jobb är att stänga igen där, så man måste stänga in så gott som möjligt. Så tjejer. Ey bro, shit. En smileys. Och det här, då får jag väl lägga vad den ska betyda. Ja, det betyder väl att man ska alltid le i livet. För då har man det roligaste i livet. Eller har jag fel? Jag är keff på den här poesigrejen alltså. Kolla på Hussein bara, han ler hela tiden som den här smileysen. Sen om jag ska ha den upp och ner när jag är lack. När jag är ledsen. Folk, de vet inte. När jag spelar. När Man of the Year spelar, när Husse står i målet. Vänta Mr. Mamadou, Mr. Ajay. Han har något att säga, han har något att säga. Ja, Najib, hur känns det efter dagens seger? Oerhört bra, ja. Men jag tyckte att det började lite sådär halvdant. Mm. Men sen kom ni igång, kan du berätta lite mer däremot andra halvlek? Du vet, när man hör Husses röst, då alla vaknar till liv. Då är det automatiskt alla vaknar till liv liksom. Så det är så det, och vi kommer för att vinna. Vi torskar aldrig någonting. Ses nästa år också. Nils, valla det bev! Ey, ingen ska ha den här va? Den ska vara i Nike i studion. Varför ska du ha den? Va? Jag ska lägga den i studion. Den ska vara i studion. Tack för det. Det är hans namn, det är hans namn. Vad står det i er för? Aldrig. Jag vill också vinna Peter Guld och Grammys. Tango Liga, jag var med och vann den här sen. Om de inte... Det är för laget, vi ska lägga den här i studion. Så alla som vill se den kommer förbi studion. Jag tog ont jag och mina Cardi B-lår, de skadade sig idag alltså. Ros con pollo mijo, jag säger till dig. Ay, Dios mio, papi. Kan du ta den här, Beri? Vad ska jag ta? Gör det till husen. Ja, som sagt, vi kom hit för att sätta prägel. Vi ser grav, vad heter det? Vi kom hit, vi ser grav, vi gjorde kalabalik och allt möjligt. Vi frustrerade, vi balanserade, vi gjorde allt möjligt. Nu är vi klara, ska hem, återhämta oss. Ja, du ska hem. Jag ska till jobbet med Naye. Där, tjocklockorna. Tog du den här videon i mål? Nej, Finesse, kan du avsluta videon, bro? Sanning, du var orättvist. Orättvist. Folk kommer bli bannade. Eller... När de ser oss nu för tiden, de bara wow. Lilla grabben han har vuxit till en bro. Inga pauser, vi är alltid on the road. Kalla mig för nasty för att flowen den är. Flowen den är gross. Nu vi äter bara jag och mina woes. Bara jag och mina woes. Mina woes.